Inne i Word Online så det är det enkelt att skapa både punkter och numreringar. Enklast är det att börja den resan direkt här inne i ett tomt dokument. Det är alltid problematiskt i Word Online att göra det efteråt genom till exempel en kopierad text ifrån nätet. Jag ska visa med ett exempel. Jag hade tänkt göra en punktlista utav några ord här. Så jag väljer att direkt börja med en enkel punktlista. Du har flera val här. och Jag väljer att göra det genom att sätta in den här. Per automatik då så blir det ett indrag här och du är redo att göra din punktlista. Jag skriver första ordet och trycker Enter. Därefter nästa. Och Därefter så är det bara att fortsätta sin resa neråt och skapa ytterligare punkter. För att avsluta punkterna så trycker man på backstegstangenten. När du väl har dina punkter så kanske du efteråt vill formatera dem på andra sätt. Då är det bara att markera upp det på det viset, välja biblioteket. och välja någon annan form. Vill man istället ha siffror, så går det lika bra också. Det där var några exempel på olika punkter och olika typer av numreringar. Hur var det då med den här texten som man har hämtat ifrån nätet? Ja, den är alltid problematisk. Om jag markerar upp en text på det här viset och sen väljer 'Punkter', så blir det på det viset. WordOnline förstår inte att det är punkter du ska ha utav det här och inte siffror heller, för den delen utan den läser av det här som en enda stor punkt, i det här fallet punkt nummer fyra. Jag väljer 'Ångra' tillbaka här nu. Precis som en löpande text in i WordOnline så kan du också påverka justeringen på din text i en punktlista genom att markera den, välja centrera, högerjustera, marginaljustera med mera. Du kan också påverka radavståndet på det viset.